Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna med hemsidans Sniff, deras adventskalender. Jag har öppnat Sniffs adventskalender 2 år i rad och de har varit sjukt bra. Alltså sjukt bra. Och det tycker jag är jätteroligt. Sniff brukar ha ett lite annorlunda koncept precis som de har i år. Det här är mer än en adventskalender i det senset att du öppnar en låda per advent. Så du öppnar alltså 27 november, 4 december, 11 december och 18 december en liten låda fram till jul. Och det tycker jag är ett jätteroligt koncept. Och jag vet också att det är många som har lite problem med att hinna med och öppna och njuta och sådär. Så jag tycker att det är väldigt roligt typ att ha typ lite som en helgtradition fram till jul liksom. Som en riktig adventskalender. Och jag har fått den här ifrån Sniff och de har också sagt att de jättegärna tycker att jag kan få tävla ut en. Så om du vill vinna den här kalendern så finns alla regler för hur man vinner den här nedanför i beskrivningen. Så himla roligt och tack så mycket för en Sniff för att ni ville skicka den här. Och den kommer skickas direkt ifrån dem till er. Så när vinnarna är dragna, till skillnad annars så skickar jag ut dem själv. Men de skickar den där åt mig. Så det är jag mycket tacksam för att jag ska slippa det ut. Men en av er kommer alltså vinna den här och det är väldigt väldigt simpla regler. Allting står som sagt ner i min beskrivning. Supertaggad på Sniff, de har överraskat ordentligt. För er som inte vet vad Sniff är för övrigt, så är ju Sniff en prenumerationstjänst egentligen på parfymer. Man får hem en parfym i månaden eller vad man nu väljer med en mindre parfym. Och det är så ljuvligt, de har nischparfymer, superhärliga dofter och de är så duktiga. Jag älskar Sniff och har använt deras prenumeration långt innan jag hade någon koppling till märket eller hemsidan överhuvudtaget. Så det tycker jag känns skitroligt. Så låt oss öppna den här. Jag fick också med en liten lapp i den här från Sniff. Att om ni vill köpa den här så kan ni få 10% rabatt med koden ADVENT10. Och det är ingen affiliate code, jag får inga pengar för det är ingenting sånt. Utan det är bara för era lilla njutning, om ni är sugna på handla så får ni ändå 10% rabatt. Nu hoppar vi in i den här videon. Och det är då alltså i den här ordningen. Jag har ställt dem här i ordning. Mina kartonger är lite banged up för att posten hade inte behandlat mitt paket så himla bra. Men det gör ingenting. Så här ser den alltså ut. Det är en liten låda. Och så är det då en per advent. Så jag tänker att vi... jag tänker att vi hoppar in. Så står det då här. Det här är lådan som heter jord. Och så står det då massa om det. Alltså Sniff har så ett så vältänkt koncept så det finns fan inte. Låt oss börja se vad som är i första. Det första som är i den här som jag ser är ifrån Johan och Nyström som är ett café eller en kaffekedja i Sverige. Det är deras julkaffe och det är vårt klassiska julkaffe, passar perfekt till varje julestund. Kaffet är från Honduras, Sumatra och Etiopien och är en fyllig, lite kryddig, väldigt välbalanserad kopp. Och det är inte bönor utan det är malt kaffe. Så himla roligt, seasonal origin, litet kaffe. Sedan så är det, Sniffparfymer såklart, vi ska komma till dem. Vi har ifrån märket Omze, det är ett made in Sweden märke, alltså ett svenskt märke, som är en hydrating facial mist. Och jag älskar ju mistar, åh vad fin. Okej, den här har aloe vera, marigold, hyaluronic acid, glycerin, probiotics, prebiotics, sodium, willow bark, witch hazel, peppermint, lactic acid. Verkligen en kick på återfuktande hudvård alltså. Least all skin types dewy och resilient. Det var då den. Sedan är det en parfym som inte är från alltså Sniffs egna förpackningar om man säger. Det här är Ukio, deras Ambience Mist och det är Leather Smoke och Sandalwood. Gud, jag kommer vara helt söndersniffad i den här. Gud, vilken rökig och skogdoft. Verkligen mycket läder, precis som den beskrivs. Läder, smoke, sandalwood. Supertrevlig, okej. Älskar mig lite parfym. Sen har vi då i varje sån här låda, och jag gissar att det är en liten... precis, vi har lite instruktioner och lite lappar. Nu slängde jag iväg med saker på mitt golv, du vet, idag är jag hopplös. Ska se om jag kan få upp hela lappen. Oj. Du vet, det går bra nu. Ni måste ju vara så trötta på att jag tappar saker. Och jag lovar att jag inte gör det med flit, jag är bara så klantig. Vi har fått då 3 stycken dofter ifrån Sniff. Och så här kommer då Sniffs förpackningar om man säger. Så här kommer de när ni har en prenumeration i den här då
varianten. Och det här är 7 ml, 8 ml förlåt, per doft. Och jag har som sagt prenumererat på Sniff så länge. Jag gör inte det precis nu, men jag har gjort liksom så himla länge och älskar det. Så det här är då alltså 3 stycken dofter. Och det är, nej det där var jordlappen, förlåt. Här har vi den. En ny era av dofter är här. Det här är hjältinnorna. Inspirerade kvinnor som tagit varsin alldeles unik plats i världen. Det är 001 Liv som ska ha doftnoter som bergamott, jasmin, sandelträ. Sedan är det Ada som är viol, sandelträ, amber. Och Sia som är mandarin, jasmin och socker. Alltså det är ingen idé för mig att sniffa på alla dofter idag, för att jag kommer då inte att känna doft på någon. Jag kommer bara blanda ihop dem så mycket. Men 3 stycken dofter alltså i första. Alltså så himla roligt. Som sagt, det här är verkligen något för doftälskaren och livsnjutaren skulle jag säga. Jag ska spara alla dessa små lappar i varje kartong så att jag verkligen kan njuta ner det här. Jag kanske tar de här små boxarna och liksom går igenom dem i december, lite som en treat for myself. Det var alltså vad som var i första advent. Och sen andra advent så är det den lila boxen och den är vatten är temat i den här. Ska vi se vad som är här i, okej. Så planerar den en våning. Samma sak där. Där är vatten är ett element som associeras med dina känslor och din intuition, jag kan inte uttala det ordet. Så står det ju massa mer, det får ni läsa den dagen ni öppnar kalendern själv. Först och främst så har vi 2 stycken, oh! Visste inte att Sniff hade detta. Det här är Sniffs egna, deras hand och body cream och hand och body cleanse. Det är sandalwood, alltså doftnoterna är sandalwood, bergamot, langlang, jasmin och musk. Okej. Jag visste inte, det här måste vara något nytt som Sniff har, eller? Att de har tagit fram sina egna, alltså wow! I'm keeping you! Gud vad roligt att de har det tycker jag. Och sen har vi ifrån ett superfavoritmärke och också ett eller favoritmärke är att ta i, men allt jag någonsin har testat ifrån Oskia är utmärkt. Och det här är deras bästsäljare skulle jag säga och en av mina personliga favoriter. Det är deras Renaissance Mask, Nutri Active Brightening och Resurfacing Mask. Super mycket lyster, väldigt härlig på huden, skittrevlig och lyxig ansiktsmask. Ska vi se, och åh, ifrån X-Lash så har vi fått deras Hydrogel Mask. Ja, vet ni vad? Jag har typ inte testat någonting ifrån X-Lash. Jag har testat deras franserum som inte var för mig. Jag fick såna där vaglar. Ja, ni vet. Ögoninfektion typ. Och sina underögonmask som jag älskar. Men jag har inte testat så mycket annat. Så Hydrogel Mask ifrån X-Lash. Och sedan har vi fått såklart en doft. Och det här är Le Orchestre Parfum med citron, rabarber och amber. Den lägger vi i sparahögen. Det var alltså, vad ska man säga, lucka nummer 2 eller advent nummer 2. Och det här var väl en jätterolig, jag tycker det är jättekul att Sniff har kommit ut med sina egna sådana här. Jag kan inte säga att om de här finns att köpa eller om de, jag kan inte säga om de finns att köpa eller om de bara är till kalendern. Men super, super roligt tycker jag. Är det nästa nu? 11 december är den vinröda boxen och det är luft ska det här vara. Nu tror jag att jag kan ha den här stående kvar här uppe. Men jag bara skärper till mig lite. Här är någonting stort. I första så har vi fått ifrån Topplyktan som också är ett svenskt märke. Det är Midwinter Hand Soap. Ska vi se vad du doftar. Åh, jävlar. Vad gott. Okej. Väldigt mild doft står det här också. Men det är precis det jag gillar. Ni kan ju förstå om ni gillar, om ni förstår vad jag gillar. Det är vanilj. Det är också lite rökigt, lite sandalwood, lite träigt. Det står as the winter night snow blankets the fire trees, the hot swarming fire dances with a deep and powerful scent. Sandalwood and vanilla induced relaxation och peace of mind. Enorm jävla handtvål också. I'm keeping that. Sedan har jag också, Sniff har släppt deodorant. My goodness, också då i med sandalwood, bergamot, langlang och
jasmin och mysk. Så himla nice. Jag ska definitivt testa. Jag älskar att testa nya deodoranter, men jag är också väldigt känslig, så det är inte säkert alltid att det funkar. Sedan har vi lite lapp. Vi har, oj oj oj, vi har massa saker i den här. Det här var en jättestor. Låt oss ta sniff parfymerna först. Vi har 3 stycken 8 ml parfym igen. Som sagt, det är inte så konstigt att det här är för parfym och livsnjutaren. Det är 3 stycken dofter. Och här så är det då luft. Det är en... det här var om luft. Och det är ett element som associeras med livskraft, tankar och intellekt. Låt oss se om vi kan hitta parfymlappen. Här i botten. Ska jag se här. Det är bara en lapp, eller? Vi har ju fått 3 dofter i den här. Men det beskriver bara en. Vi ska se här. Det beskriver bara en på lilla lappen. Här är i alla fall från Divin Enfant EDP. Och det står att den har marshmallow, apelsinblom och läder. Men det här är ju 3 dofter. Vi ska se här. Om de kanske har missat att lägga i lappen. Eller om... Vi ska se här vad det står på dem. Ah, nej, förlåt. Det här är ju ett skal till doften. Som man kan poppa i dem i liksom. Jag ska visa er. Förlåt, det är jag som är dunderkorkad. Jag kan ju i alla fall. Här är doften då som heter den där som jag beskrev. Och då ploppar man alltså i dem så här. Stoppar ner och kan öppna dem. Förstår ni? Ska se här. Okej, verkligen marshmallow. Verkligen apelsin. Eller liksom så här, verkligen citrusdoften och marshmallow. Okej. Good lord. Noga utvald doft för dig. Gud vad roligt. Nu kommer jag nysa. Doftgrupp, vanilj och sött. Otippat att jag gillar den då, hörni, eller? Okej, gud vad roligt. Och sen har vi då i den sista en doft till då, eller? Nej, okej. Det är ett skal till de andra så att du kan ha flera dofter igång liksom. Sen är det ju bara att byta ut de här när du vill ha en annan doft med dig liksom. Jävlar vad den här luktar gott. Okej. Jag stoppar dem här borta. Nu kommer jag. Min förkylning pallar inte riktigt dofter just nu. Sorry. Sen har vi då ifrån Ayurveda Skincare som är... vad heter hon? Förlåt mig. Hon som har suttit i Idoljuryn innan. Nikki, eller? Heter hon så? Det är hennes i alla fall märke och det är deras Intensive Hydration och Glow Serum. Vet ni vad? Jag har hela den här serien hemma. Men jag har inte testat dem än. Jag har inte hunnit. Jag har bara ett ansikte, hörni. Men ett återfuktande serum. De här är väldigt populära och väldigt omtyckta. So that makes me happy. Det var något mer här i. Det är... Det här är... Jag har haft ett testkit ifrån Commodity. Säger man så? Commodity. Jag tror det. Och jag älskar deras dofter. Och det här är en 10 ml i paper. Är det den som jag älskar i frågan? Det var 2 stycken som stack ut. En av dem är inte den här, det vet jag helt säker. För att den är svart i komponent. Alltså med texten och det. Ska se här om jag kan komma in i den här. Men de gör otroligt trevliga dofter. Och jag köpte faktiskt mitt sånt testkit på Sniff. De brukar sälja en hel del såna. Liksom om man vill testa ett parfymmärke och så. Och det här är då paper i 10 ml. Vad fin. Jo, det är den här. Nu sprutar vi lite här borta nu då. Ja, det är den här. Den här luktar jättegott. Okej, I'm so excited. Jag kan inte beskriva några fler dofter. Jag är ledsen, men alltså hela jag är här inne är det nu bara doft kaos. Det är kaos här inne. Så jävla roligt. Jag tänker inte säga märket, ni vet jag är dålig på det här. Sist men absolut inte minst i den näst sista lådan är Authentic Beauty Concept, deras Hand och Hair Light Cream. Hand och Hair, jävla otippad kombo eller? Jag gissar att det är en återfuktande liksom typ för split ends och så. Spännande, jättekul, okej. Än så länge, otroligt trevlig. För någonting verkligen för parfymälskaren. Men nu ska vi se vad som kommer på den sista då. Och det är alltså 18 december blir det här. Och det är eld. Eld är ett element som associeras med förvandling. Precis som fågel Fenix reser sig ur askan.
Och så står det som sagt mer jätterolig grej tycker jag. Alltså wow. Först och främst så är det, den här har vi bara fått 100 stycken av i år. Det här är lilla Bam Bam Creamen från Sol de Janeiro. Ni vet att jag älskar den, det är en ljuvlig liten krämburk. Och ja, jag tror inte ni behöver höra mer, för ni har hört tillräckligt, den är ljuvlig. Sedan är det någonting stort här, det är ifrån Szechuan, deras Hair Repair Treatment Mask. Och jag har pratat om Szechuan också, jag vet inte om man uttalar det så, men jag säger så. Flera gånger, det är ett svenskt märke, jag gillar att Sniff verkligen har svenska märken här i, det är Sweden Represent. Så mycket bra märken, men det här är några av mina vänners absoluta favoritmärken. Jag har testat väldigt lite, absolut inte den här masken. Det står Intensive Hair Treatment for Damaged och Stressed Hair. I'm keeping you for show. Okej, okay. I'm excited. Gud, jag kommer behålla typ allt från den här kalendern. Det är typ en av få tror jag som jag kommer testa så mycket. Vi har en liten duschgel ifrån Molton Brown. Det är deras Heavenly Ginger Lily. Jag har öppnat Molton Browns adventskalender. Det har kommit till flera kalendrar. Det här är ingen ny doft, ni har säkert hört mig prata om den innan. Fantastiska duschkrämer, de är ganska dyra, men de är också väldigt lyxiga och känns väldigt lyxiga även när man använder dem. Så det är ju spännande. Sedan är det ett Gustav och Linnés cerat av bivax där det behövs, made in Gotland, i en sån här pappersförpackning som den är helt, vad ska man säga, kompostbar tänkte jag säga, det är det nog inte, vad heter det, återvinningsbar. Spännande, en liten läppbalsam. Ska vi se här. Sedan så har vi ifrån, Fugazi, deras Perfume One i 10 ml. This is some expensive shit. Alltså den här, jag har doftat på den, eller inte den här kanske, det kan jag inte säga, på märket. Jag har inte ägt något. När vi var i London i våras så stod jag och kikade, sexy. Det här är i alla fall 10 ml. Det här är, jävlar vad god. Okej, vad fan doftar du? Fragrance notes, jag läser alla bara i ordning. Fresh citrus, black currant, det är det som sticker ut. Black currant-en. Spearmint, satsuma mandarin, davana, oliban, orange blossom, pink peppers, patchouli, musk, Australian sandalwoods, cedarwood. Alltså den här doftar så jävla mycket svart vinbär. Alltså black currant. Jävlar så spännande. Okej. Parfymnörden i mig nu vill bara sätta sig och bara googla allting och bara kategorisera allting och dofta och tvätta av mig och dofta igen och crazy. Och sist i den här adventskalendern, kanske nästan sist. Det gillar jag. Jag ska berätta om den här lilla lappen strax. Sist då är en sniffdoft igen och det är Venny ifrån Histories de Parfums och det är kardemumma, saffran, kryddig doft. Okej, alltså jag ska dofta, men inte nu, det är kört. Och sist men absolut inte minst så har man fått en sniff i prenumeration i 3 månader. Och det är en egen kod här på, så att man kan prenumerera på sniff i 3 månader. Och då får man alltså hem en, man gör ett litet test, man väljer en kategori och sedan så kommer man få hem, skicka den parfym som de tror kommer att passa. Och det är väldigt roligt. Älskar ni parfym eller vill testa mer parfym, komma in i det, då är det ett absolut måste. Och jättekul att de har det med. Och sen, vad är det med det hörni? Det här är definitivt kalendern för parfymälskare. Alltså, we cannot argue with this. Om du älskar parfym, du vill utforska mer parfym och sånt, då är Sniffs adventskalender för dig. Och jag är jätteglad att jag fick en av dem som jag kan tävla ut till er. Jag tycker att det här är en jättefin kalender och för mig som älskar parfym, alltså älskar, det är det absolut roligaste tycker jag inom skönhet just nu, då det här hade varit en dröm. Jag kommer spara alla dofter. Jag kommer spara typ alla produkter också. Skitroligt tycker jag att de har gjort sina egna produkter också på Sniff. Det ser jag jättemycket fram emot att testa. Så jättebra. Som sagt, jag tror att det var advent 10 va? Så får ni 10%. Och som sagt, det är ingen affiliate code, ingenting så. Men var jättegärna med att tävla om den här kalendern nere i mitt kommentarsfält. Allting står nere i beskrivningen. Tack Sniff för den här fantastiska kalendern. Och så önskar jag er alla en bra dag. Hejdå!